Brynilsen, som sagt, börjat bra. Men den här gången blir han av med bollen. Brynilsen igen, har med sig Guashi. Skickar bollen till Guashi, det är en bra boll. Guashi kan skjuta i stolpen på returen, mål! John Hosäter på returen. Och det är 2-0 för Stabäck. Och vi har bara spelat 10 minuter utav den första halvleken. Och helt tyst på läktarplats när Stabäck ökar på. Den här gången är det alltså nummer 8, John Hosäter, som slår dit bollen. 20-årig mittfältare som kom förra sommaren ifrån Rosenborg. Och har ett förflutet i det norska U18-landslaget som är på rätt plats vid rätt tillfälle. Guashi har ju visats väldigt kvick och rörlig där framme på topp. Och enkelt mål för John Hosäter.